När och varför var när jag började i en ny skola i åttan. Och då liksom insåg lite hur de här patriarkala strukturerna faktiskt fanns i samhället. För innan så gick jag i Kungliga Svenska Balettskolan där det, majoriteten var 100% tjejer. Alltså vi var liksom, jag tror att vi hade 3 killar i klassen. Så det var ett väldigt starkt systerskap under hela min uppväxt. Jag tror liksom inte jag riktigt förstod det förrän jag bytte skola.